Välkommen till nästa avsnitt. Och det handlar om fortfarande om logaritmen. Den som ni har gått igenom hittills handlar om ni har 10. Ska bara ta en. Ni har 10 upphöjt till x är lika med b handlar det. Och det blir, om man kan använda så här, log av 10 upphöjt till x är lika med log av b. Och sen har vi, jag har introducerat redan en viktig lag som säger så här, ett viktigt lag, nej en viktig lag. Som säger så här, log eller lg av x upphöjt till p är lika med p lg x. Den här finns i eran formelblad och vi kommer att använda särskilt om eran ekvation ser ut så här. Men jag har använt den där också. Så har man x lg 10 är lika med lg b. Det här är ett. Er en bok. Skriv på det här allmänt så här. X är lika med LGB. Men om den ser ut så här. Ni kan inte göra mer. Därför den här är inte 10. Så om det ser ut så. Jag skriver av. A upphöjt till X är lika med B. Då måste ni använda den här. Tar ni logaritmen till båda. LG A upphöjt till X är lika med LG. B. Och sen använder vi den här lagen. Så har vi x lga är lika med lgb. Sen dividerar vi båda med lga därför att vi vill inte ha lga där. Lga. Så har vi x är lika med. Den här blir 1. Om ni vill så skriver jag multiplikation mellan där är där också. Multiplikation där och multiplikation där också. LGB. Det betyder med LGA. Ja. Man blir kanske lite frestad att skriva så här. LG. I parentes B. Det betyder med A. Det gör ni inte. Därför att LGB är en annan siffra. Eller annat tal menade jag. Och LGA är ett annat tal. Så ni kan inte dividera två olika tal i parentes på något sätt. Så det här LGB ett annat tal. LGA ett annat tal. Ska vi ta ett exempel? Jag kan ta en annan. Till exempel ni har 2 upphöjt till. Upphöjt till x är lika med 3 till exempel. Och det ser ut så här. A upphöjt till x är lika med b. Det här är a. Det är x. Det är b. Ser ut så. Kom ihåg för att lösa den här. Vi måste ha x är lika med lgb. Dividerat med lga. Den som vi har gått igenom här. Som jag så. Det här är fel. Okej. Nu ska vi lösa den. Skulle ta log av båda sidor. X är lika med log av 3. Och sen vi har en log som vi måste använda. Som heter så här. Lg x upphöjt till p. Är lika med p multiplicerar med lg x. Det är den som vi ska använda här nu. Så har vi x nu, lg 2, den här är vår x där, alltså av vår bas, exponenten är pi. Den där är pi, så den här är pi, den där är x i den här ekvationen. Är lika med.
lika med. Då har vi LG 3. Det här går inte. Dividerat med LG 2. Därför att det är multiplikation emellan där. LG 2. Om jag kan ta en gång till. Nej. Okej. Så. Aha. Så nu. Den här är 1. Därför är det exakt samma tal. Men den här är 2 olika tal. Och så om jag kan ta fram min miniräknare. Så. Jag en som heter den, så kommer den här. Okej. Nej, den där som jag inte behöver. Okej, vi tar den. Så har vi log av 3 i parentes dividerat med log av 2 i parentes. Så har vi 1,58. Det här är det exakta. Jag skriver det här. Log av 3. Och log av 2. Men det är ungefär 1,58. En annan. Det är en annan penna också. Tar vi blå. En annan. Där vi 4 upphöjt till x är lika med 9. Exakt samma, vi tar log av båda. 4 upphöjt till x är lika med log 9. Sen har vi x log av 4 är lika med, genom den, log av 9. Det exakta är att genom att dividera den med 4 så har vi x är lika med. Den här, log av 4, förlåt. Den här blir 1, så har vi log av 9. Vi där med log av 4 som är ungefär. Min räknare ser så här, om jag kan ta fram den. Log av 9, dividerat med log av 4. Log av 4. Så kommer jag med 1,58 också. 585 då. Om det är 3 decimaler. Så. 1,58. Om det är 3 decimaler. 5 också. Som ni ser nu. Den här är log b. Dividera med log a. Där är den a. Ja, där är a. Där är 3. Så den är b, menade jag. Så här är b. A. B. A. Med log. Ni får inte blanda dem som jag sa innan. Okej. Den har jag gått igenom. Och närmaste tiden så går jag igenom även dessa. Skulle vilja visa er en jätteviktig sak som jag tycker att ni bör kunna. Den här. Om ni har märkt kanske den som svaret på den ekvationen är exakt samma som den här ekvationen. Jag ska visa er varför, till exempel. Vi får se om vi kan hitta en penna. Där är penna. Där är den här penna då. Så har vi 4 upphöjt till x är lika med 9. Som vi har sagt, tar vi logaritmen av båda. 4 upphöjt till x är lika med LG 9. Och sen har vi x LG 4 är lika med LG 9. Men den här LG 4 är exakt samma som LG 2 upphöjt till 2 är lika med
LG även 9, 3 upphöjt till 2. Så, sen vi använder en gång till den där här. LG, X upphöjt till P är lika med P. Multiplicerar med LG, X. Vi använder en gång till. Så har vi X multiplicerar med 2. Multiplicerar med LG, 2 är lika med 2. Multiplicerar med LG, 3. Som ni ser, om jag ska dividera allt den här med 2 först, med 2. Den blir 1, den blir 1. Så har jag bara x, lg, 2 är lika med lg, 3. Så att den här nu blir det, man dividerar med det lg, 2. Så har jag x är lika med lg, 3, dividerar med lg, 2. Det är därför att man får exakt samma svar på den här och den här. Därför är det bara kvadrat och kvadrat där. Mm?